Vi hör ofta om Facebook hur de är en källa till integritetsintrång och kränkningar av den personliga integriteten, den personliga sfären. Men det är lätt att glömma bort hur aktivt Facebook också jobbar på den här frågan. Och nu till exempel så använder man då ansiktsigenkänning på en mängd olika sätt. Det nya är att man kommer att notifiera dig om du förekommer på bilder som du inte är taggad på. Och extensionen av och utvecklingen av det här är ju naturligtvis också att om någon försöker skapa en fejkad profil och använda bilder på dig så kan du få notifieringar om det. Och bara för att backa bandet lite grann, när du taggar någon på Facebook så kan ju jag då, om du taggar mig så kan jag avgöra i mina inställningar om den taggen automatiskt ska tillåtas eller om jag ska gå in och godkänna den taggen och säga det är okej att jag blir taggad på den bilden. Men baksidan med det här är ju att om folk inte taggar mig så blir jag kanske inte medveten om att det läggs upp bilder på mig där. Och en bild kan ju vara nog så integritetskänslig. Namnet är en sak men bilden i sig är ju en annan sak. Och genom att nu då i bakplanet här använda sin teknik för ansiktsigenkänning och notifiera mig att när du lagt upp en bild på mig men du har inte taggat mig så kan jag ju agera på det. Är ni med? Vi skapar alltså en högre medvetenhet om vilka bilder som postas om oss där ute. Och det här är naturligtvis en fin linje för Facebook att försöka vandra på alltid. Hur mycket notifieringar kan vi stå ut med? Hur mycket inställningar kan vi hantera? Hur detaljerat kan det här vara? Och igen säger vi där nu att med 2 miljarder användare så kommer det att finnas 2 miljarder uppfattningar om vad som är rätt och fel här. Jag är positivt inställd. Jag tycker det känns som att man försöker röra sig i en riktning här som är positiv. Med mer kontroll till användaren och mer information och översyn. Men det som då igen är deppet här nu, det är att precis som när vi pratade om självmordspreventionen som inte kommer till Europa, förmodligen sannolikt på grund av vår datalagstiftning i EU, så kommer inte den här funktionen till Europa, eller till Kanada för den delen. Men resten av världen utom Europa och Kanada får alltså den här möjligheten nu. Och det korta enkla skälet är att just när det gäller ansiktsigenkänning så har Facebook stängt av eller tvingat stänga av alla de funktionerna i Europa. Då är det klart att allting som bygger på den automatiska ansiktsigenkänningen, det faller ju också i och med det. Och då kan man ha ett par perspektiv på det här och jag vill att du bestämmer dig för vilket som är ditt perspektiv. Jag tycker det är olyckligt att vi halkar efter här, att vi inte får tillgång till många av de här funktionerna. Och jag ska säga också att vi tror att det handlar om EUs datalagstiftning. I vissa fall har Facebook varit tydligare, men i fallen här med till exempel ansiktsigenkänningen och självmordspreventionen så har man inte uttryckligen sagt att det är EUs datalagstiftning, men det vore ju konstigt om det var något annat. Så det där behöver vi fundera på. Vi behöver också fundera på en intressant frågeställning som jag tror det var Carl Heath eller Anders Torstensson som väckte i Facebookgruppen Digital Samhällskunskap. Om det här med maktbalansen där vi så ofta ger intryck av att vi är maktlösa i förhållande till att nationalstaten och samhället är maktlöst i förhållande till de stora teknikföretagen. Men här har vi nu åtminstone 2 exempel där det är helt uppenbart att på förmodligen juridiska grunder så aktar sig Facebook noga för att rulla ut de här funktionerna i EU. Och då är det ju också uppenbart då att vår lagstiftning i EU, både vår nationella och vår samlade lagstiftning i EU, på något vis avhåller Facebook ifrån att göra det här. Och då kan vi ju säga att då har vi ju faktiskt kontroll över techjättarna. Och sen får vi då bestämma oss för om vi tycker det är bra eller dåligt. Jag är faktiskt inte övertygad om att jag tycker det är bra. Men du får fundera på din tolkning.